Då behöver den ersätta det till fast telefonlinje där fast telefoni längre inte finns att tillgå. Då kan den här SE GSM Lite vara ett alternativ för dig. Häng med, ska jag berätta mer. Det här är SE GSM Lite, en produkt som ersätter den fasta telefonlinjen med en uppkoppling via GSM-nätet. Den här har en anslutning i botten här med två stycken anslutningar. Det ena är för tipp och det andra är för ring. Och där ansluter man då telefon, modem, larmutrustning eller vad det är för någonting som man vill ska koppla upp sig via GSM-nätet. Vi har testat den här med fast telefoni och vi vet att den fungerar med vissa larmcentraler. Men uppsjön av produkter på marknaden är ju väldigt stor. Det finns gamla modem, det finns gamla brandlarm, det finns gamla inbrottslarm, överfallslarm och så vidare som använder sig av det fasta telefonnätet. Vi kan inte fullt ut garantera att alla de produkterna kommer att fungera med den här som en telefoniersättare. Men du är naturligtvis välkommen att testa eller att höra av dig med dina frågor. Den här produkten levereras då som ett kretskort med montagefötter och med en enkel magnetfotsantenn. Du behöver ett nätaggregat också naturligtvis och den här drivs med bland annat 12 volt. En nätaggregat kan du också beställa ifrån oss när du ändå på gång. Mer information om den här produkten hittar du på vår hemsida www.induo.com och slå oss gärna en signal på 08 659 4300.